Var är fågeln? Titta! Där! Fågel! Fågel! Hej fågel! Paket! Vattenkanna. Hälla. Hej då. Hej, draken. Hej. Ska ni äta? Ja, äta mat. Men, var är bebisen? Där. Borta. Ja, är bebisen borta? Var är bebisen? Kanske bakom blomman. Ja, bakom blomman. Nej, inte där. Nej, kanske i lådan? Ja, i lådan. Nej, inte där. Nej, inte där heller. Var är bebisen? Ja, var är bebisen? Oj! Ja, kanske under bordet. Hej! Ja, där är bebisen. Men varför gömde sig bebisen under bordet? Varför? Bebisen är busig. Ja. Kille, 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 kille. Vilken busig bebis. Busig. Hej då, draken. Hej då. Hej då, bebisen. Vad var det?
Hej, draken! Åh! Hej! Vem är det? Vem? Det är ju katten. Aha, det är katten. Vad gör katten? Vad? Katten myser. Mm-hmm. Och varför myser katten? Varför? För den tycker om det. Aha. Ja, mysigt att gosa. Mysi, mysi, mys. Hej katten. Ja, såklart jag ska klappa dig. Åh. Oj. Ja, hej fina hunden. Åh, hej. Och vem är det, draken? Vem? Det är ju hunden. Ja, just det. Och vad gör hunden? Vad? Hunden hoppar. Ja, just det. Och varför det? Varför? För den är glad. Ja. Hej, glada hunden. Hej! Oj! Jag är också glad. Ja, vad bra, draken. Ja, du vill bli klappad såklart. Så, jag såg det. Ja. Ja, såklart, jag ska klappa dig. Hej då, draken. Hej då. Och hej då, gosiga katten och glada hunden. Hej. Stjärna. Sjunga. Sova. Tänk vad vi busat mycket idag. Skrattat och skojat har du och jag. Nu ska vi vila, komma till ro.
krok och natt och boll i bok. Dagen är slut och snart är det natt. Du vet väl om att du är min skatt. Nu ska vi somna, komma till ro. Godnatt och bollibo. Godnatt och bollibo. Sov gott. Ännu mer Bolibompa finns i SVT Play. Du vet väl att Bolibompa också finns som app? Där kan ditt barn titta på Bolibompa men också leka med draken. Bolibompa-appen hittar du där andra appar finns.